Starten har gått. Nummer 1, Gabriel Omari, kvick från början. Utifrån favoriten Lamborghini BF och 5 White Sands. Där bakom 2 Arctissimo och nummer 3, Yes to Jazz. Leder jag rätt, Gabriel Omar med favoriten 4 Lamborghini BF närmast, sedan 5 White Sands. Liten lucka till 2 Arctissimo, ytterligare lucka till 3 Yes to Jazz. Favoriten nummer 4 Lamborghini BF har tagit hand om ledningen för 1 Gabriel Omar och 5 White Sands. Lucka till 2 Arctissimo, stor lucka sedan också ner till nummer 3 Yes to Jazz. 4 Lamborghini BF med 1 Gabriel Omar närmast, tredje häst nummer 5 White Sands, liten lucka till 2 Arctissimo när hästarna strax ska in på upploppet. 4 Lamborghini BF har nummer 1 Gabriel Omar närmast. 4 Lamborghini BF före nummer 1 Gabriel Omar. Vi har några längders ledning för favoriten nummer 4 Lamborghini BF som är på väg mot segern. Nummer 4 Lamborghini BF.